Ja, det är Alla hjärtans dag. Alla hjärtans dag. Podd 9 februari. 9 februari. 2022. Eller hur, Jan? Och första frågan är, varför firar vi Alla hjärtans dag? Jan, vad tycker du? Varför vi firar dig? För faktum vi tycker om. Ja, precis. Vi firar för att visa att vi tycker om någon. Och vem kan det vara? Det kan vara mamma, pappa, pappa. Bror, någon i släkten. Ja, ja, vad roligt. Ja, ja, vi kan dra en annan underfråga på den. Och hur vi visar det, på vilket sätt? Alla hjärtas dag. Med hjärta. Vi kan köpa någonting. Köpa någonting. Blommor. Blommor. Exempel. Eller chokladask. Choklad. Små hjärtor. Det är gott. Gott. Och sen vi har andra frågan här. Vad brukar du göra på Alla hjärtans dag? Vad brukar du göra? Köpa blommor. Köpa blommor, precis. Precis. Och sen vi har tredje frågan. Är det något speciellt? Är det någon speciell person som du vill uppvakta på Alla hjärtans dag? Har du någon person som vill hemskt gärna uppvakta? Med blom. Din pappa, vad kul. Såklart att pappa ska alltid få det bästa och visa att du älskar honom. Eller hur? Ja, vad kul. Så du skulle köpa någonting till din pappa, någonting. Vad gillar han? Choklad? Ja, gott. Här står sista frågan. Är det viktigt att visa att man tycker om någon? Det är jätteviktigt. Ja, det är rätt. Det är rätt. Att visa kärlek. Att visa. I det fallet det är din pappa. Ja, såklart. Han blir jätteglad. Om du köper någonting eller bara, du kan bara vara hos honom, gå hos honom och krama honom och ge en riktigt god kram. Det är också som en stor choklad och ge den största presenten som finns. Han blir glad. Ja, det var denna gången som vi snackade om, vad snackade vi om, Jan? Alla hjärtans dag. Och det är så viktigt. Så viktigt. Så viktigt att vi får inte glömma våra anhöriga. I det här fallet pappan. Pappan. Ge honom någonting eller en jättestor kram. Ja, det är allt för denna gången. Så det är Jans podcast angående Alla hjärtans dag. Stäng av. Ja.